Oh man. Sitter vingligt. Jag menar lite som en rally som är så fin. Det är väldigt kärad av mig. Den här rollen må på ett sätt. Och små luck. Okej. Den vill inte. Vad är det? Där är jag. Gud vad stöt vi har sett. Kalla, kalla, pangöting. Den är lite.